Se pyjamashjältarna på Disney Junior. Super! Kattöron! Super! Kattbar! Super! Katthår! Super! Kattränder! Vem kan det vara? Du har rätt! Det är Kattpojken! Dags att pyjamas ladda upp fem av Kattpojkens supercoola krafter. Kraft nummer 5. Kattöron. Träna upp din hörsel så att du hör alla ljud. Varför skulle Romeo uppfinna en robot som är snäll? Det är någonting som inte stämmer. Ja, kom igen! Lyssna bara på de där små ljuden. De där små ljuden. Nej, inte nu! Det sa jag ju! Vänta, jag hör någonting! Kattöron! Vänta tills de bara älskar honom och tar med honom till högkvarteret. Sen kommer jag använda robotkontrollen och få den att göra som jag säger. En robot han kontrollerar? Ja, men inte om man har sin robotkontroll. Hej, lilla robot! Vad sägs om att hänga lite med oss? Nej! Kom tillbaka! Om han vill så gör han det. Men till dess så leker han med oss. Kraft nummer 4. Katttempo. Spring snabbt som blixten. Det är dags att bli en hjälte. Superkattpå! Jobba på nu, kattpojken. Supergeckomuskler! Kraft nummer 3. Katthopp. Öva på dina hopp. Dags att bli en hjälte. Dags för en supercool grej. Men det måste bli perfekt. Superkatthopp. Ugglis, ugglevind, nu. Gecko, superövergrepp. Vi är ute i stadsmaratonet. Superkattfart. Fel. Vad är det som händer? Wow, snyggt gjort! Kraft nummer 2. Kattränder. Förtjäna dina kattränder genom att göra rätt. Mina ränder är toppen! Och slutligen den sista och allra viktigaste. Kraft nummer 1. Teamwork. Att jobba tillsammans som ett team. Fick tillbaka vår vän Nattlinjen. Nu är det dags att reda på vem som har de riktiga krafterna. När den viktigaste kraften av alla att jobba tillsammans på pyjamasättet. För mitt i natten så räddar vi dagen. Kommer du ihåg kattpojkens alla krafter? Häng med. 5. Kattöron. Kattöron. 4. Katttempo. Kattfart. 3. Katthopp. Katthopp. 2. Kattränder. Kattränder. 1. Teamwork. När den viktigaste kraften av alla att jobba tillsammans på pyjamasättet. Fantastiskt! Nu är du en del av pyjamashjältarna. Nu är spelet slut. Ja! Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.